välkomna till äldreboendet Nickkällan i Karlskoga eller Oxelgården i Fjugesta. Men det blir om en 50 år så där ungefär. Men tjena mannen! Det har jag inte sett på typ aslänge. Läge! Helt sjukt bra! Själv då? Åh, värsta gråstarren alltså. Värsta jobbigt alltså. Se knappt typ när jag chattar alltså. Värsta boring alltså. Ja, det suger. Jojnar den ut och käka lite. Typ. Orka! Men seriöst. Du måste väl äkat, typ. Nej, jag käkar hemma. Ute har de bara en massa nymodigheter. Nej, jag vill ha svensk husmanskost. Sushi och falafel. Falafel äger. Tjena, boys. Står ni här och chillar, typ? Nej, visst. Stå mest och snacka om att det var typ coolare förr. Eller hur? Hur är det med mannen? Respekt! Dogelito är en känslig ålder typ. Eller hur? Alltså shit. Det där är ashäftigt. Power! Alltså, hänger ni med på Millennium-disco nere på Start? DJ Snurre spelar gamla hits och Markoolio, 50 Cent och Puffy Duffy. Kommer det bli fett bra alltså? Eller hur? Dagens musik. Det var musik, det. Dagens musik suger. Eller hur? Ja. Markoolio äger! Hallå? Hallå? Ja, men tjena mannen! Det har jag inte sett på typ avsläng. Läge. Nu är de gone allihopa. Är ni på typ? Orka! Nej, jag drar hem och chillar. Jag ska spela PlayStation 28. Ah, häftigt! Har du 28? Jag joinar typ. Men du alltså bara, alltså du, vaff! Värsta coola tatueringen. Troligt. Det är åderbrock.